Lucia är ljusdrottningen. Inte för att hon skulle ha varit ljushårig, utan därför att hon utstrålade kärlekens ljus. Hon var så uppfylld av den sanna kärleken till Gud och människor att hon inte var rädd att dö för det hon visste var rätt. Hon gjorde ett val att bara tillhöra Kristus, och hon stod fast vid det valet också när hennes friare hotade henne med straff och död. I slutet av 200-talet, när Lucia levde i Italien, var det förbjudet att vara kristen. Man stack ut hennes ögon, men liksom en katt kan se i mörkret såg hon Guds ljus. Ofta i konsten framställs Lucia med en bricka i handen, och på brickan ligger hennes ögon. Det kan tyckas lite makabert, men det har ett budskap. Lucia ägde en andlig klarsyn som gjorde att hon såg bättre än de flesta, även när man berövade henne den kroppsliga synen. Lucia var ung och modig. Man torterade henne på olika sätt innan hon fick dödsstöten. Och det viktiga är inte på vilket sätt hon dog, om det var genom halshuggning eller att hon brändes på bål. Det viktiga är orsaken till hennes martyrium. Hennes tro på och kärlek till Jesus Kristus.